och tre barnbarn och kallas för vår galopperande farfar. Tog första platsen igår tillsammans med Melanie Smith och Paul Schockemöhle. Nu håller vi tummarna för honom. Och det var det allra värsta som kunde hända. Ja, det är nästan så att man tar sig för pannan och undrar vad är meningen. Första hindret gör han ett rakt hopp. Dyker ner precis som en simhoppare. Har ni sett tillbaka? Där tar han sats och tar alldeles fel. Det är alltså hopp det gäller och inte simhopp. Men han försöker ändå att hålla sig kvar, men alldeles omöjligt. Dagens bild är räddad. Och där har vi en annan variant på... det är nästan grymt. Jag ber om ursäkt. Tårarna rinner på mig, men jag kan nu något så när klart se att han ska fortsätta igen efter det här fullständigt magnifika avfallningen. Man kan ju tillåta sig att skratta när det går så här bra ändå. Jag menar att det inte händer någonting vare sig med häst eller ry.